Mixaren och ett elektrostund poppar upp som boll igen som du kan fånga. Hur grymt som helst. Välj mellan flera olika, inklusive bruksanvisning till 5 roliga spel. Gå med i Klubb BR och få sparmärken när du handlar hos oss. Dra åt helvete va. Där högg han eller? Jag är rädd vet du. Ja. Då är det någon. Ska de kramas? Nu ska han känna när pulsen ska. Och pappa, där är boomerang. Nu hugger Jonas. Han har och pulsen har slutat. Ska vi stänga här då? Nej. Det var öppet. Du kanske rycker av mig fingrarna om jag är för nära.